I dagens video ska vi hoppa ett gigantiskt hopp. Det kommer bli helt brutalt. Så där, då är vi vid hoppet och Ebba här, en kompis, ska göra sin andra backflip någonsin. Sen ska jag köra, så nu ska vi se hur det går här. Oj, oj, oj! Jag flyger fruktansvärt långt! Det går ju typ inte att landa. Jo, men det har du. Vad tror du kan göra bättre då? Jag ska testa dubbel. Nu är jag riktigt nervös. Aj! Fy fan! Tjena allihopa. Tackar. Jag är helt slut nu, men jag känner mig ganska färdig. Nu ska jag låta boysen få köra. Jag har rädd ju. Wow! Lille! What the fuck? Det var ju det sjukaste idag. Jag måste tyvärr dra ner, för jag har en kompis som kommer med tåget, så jag måste hämta. Det var helt otroligt roligt. Det är sånt här jag älskar. Här har vi vännen som förstörde hoppsessionen. Nej, det var inte jag. Jo. Det var ju Sara. Här har vi riktiga anledningen till varför det inte blev några mer skidor. Jag dödar henne. Låt mig få plugga. Det här är Saras inköpslista. Massa ägg till Erik. Nej, just det. Jag tål ju inte ägg. Så Sara lagade mat här för några dagar sedan. Men jag visste inte att du inte tålade ägg. Men jag mådde skit efter det. Det bästa med den här människan, Nocco-ambassadören Andrea, är att det kommer ju hem massa flak. Ska ni få följa med oss? Vad hände här? Nej, nej, nej! Vänten! Lilla skitunge! Nej! Jag ska aldrig skaffa hund, Andrea. Kissy kiss. Här får du kissa. Det är Sveriges största vattenfall. Och hundarna bryr sig inte en dugg. Kommer året stängas eller inte? Och det är ett nej. Men de har stängt nattklubbar och afterski. Så systemet kommer fortfarande vara öppet. Men det har ju hänt lite coronafall här. Jag tror vi har 20 coronafall. That's it liksom. Så här uppe i fjällen lever man. Ska du bada här? Tack för att ni kollar på denna film. Och glöm inte att gilla och prenumerera. Så ses vi i nästa video.